Chris O'Neills härliga dam i sonen prins Nicholas, se nya bilderna här. Chris O'Neill hade en underbar lördag med sonen Nicholas i centrala Stockholm. Vilken dag i Stockholm? Chris O'Neill verkar ha spenderat den lediga lördagen tillsammans med nioåriga sonen prins Nicholas. Chris O'Neills dam i sonen Nicholas. På de sprillans nya bilderna ses far och son köpa glass på Nybroplan i centrala Stockholm, innan de beger sig iväg på en varsin elskoter. Chris O'Neills liv i Stockholm. Det verkar alltså som att Chris allt mer börjat akklimatisera sig till vardagen i Sverige, ett liv han länge motsatt sig till eftersom det innebär mindre anonymitet än i USA. Nyligen begav han sig till Gamla stan tillsammans med prinsessan Madeleine för en ordentlig festkväll med överklasseliten i Stockholm, däribland Madeleines bästa vän Andrea Brodin och hennes make Cedric Notz, som var Chris bästman på bröllopet. Chris såg ut att vara riktigt avslappnad bland de svenska vännerna och Madeleine passade till och med på att dricka den mycket populära drinken hotshot som var stor på 1990-talet. Nya bilderna på Ingrid Alexandra, som vi aldrig trodde vi skulle se. Här är nya bilderna på prinsessan Ingrid Alexandra, som chockar alla. Prinsessan Ingrid Alexandra, 20, har kastat sig ut i vuxenvärlden. I januari började hon tjänstgöra sin första tjänst i Bredenord Indre Troms, ett uppdrag som skulle pågå i 12 månader. Pappa kronprins Håkon och mamma kronprinsessan Mette-Marit är stolta över sin dotter. Håkon har själv en militärbakgrund och vet hur mycket man växer som människa under den perioden. Jag har själv en försvarsbakgrund och har lärt mig mycket av det och tycker att det har varit en bra erfarenhet att ha med mig. Så jag hoppas att det blir likadant för henne, har han sagt till NRK. Ingrid Alexandras beslut. I en intervju med norska TV2 säger prinsessan Ingrid Alexandra att hon nu förlänger sin första tjänst med 3 månader. I januari kommer hon att befinna sig på Skjoldlägret, meddelar hon. Ingrid Alexandra har valt att bli skytt på CV90, som är ett stormpansarfordon. Det handlar om att vara en del av ett ingenjörsteam, vars uppgift är att rensa minfält och bygga hinder. Jag tycker att det är en väldigt spännande tjänst. Och så måste jag skryta lite om mitt kompani, för de är otroligt duktiga på att motivera varandra och göra varje dag bra. Nya bilderna på Ingrid Alexandra. Hur det går för Ingrid Alexandra? Jo då, prinsessan verkar som sagt tycka att det är väldigt spännande med tjänstgöring och i dagarna kablades nya bilder ut på henne. Bland annat fick vi se hur i en så kallad CV90 på Skjoldlägret, samt bilder när han hanterar diverse vapen. Jag tror att det viktigaste jag har lärt mig är att man kan mycket mer än man tror, och att man är mycket starkare tillsammans.